Konflikten i Demokratiska republiken Kongo har skördat över 5 miljoner människors liv. Det är en fruktansvärd katastrof, humanitärt och mänskligt. Men framförallt för många civila, som kvinnor och barn som har drabbats. Och det sexuella våldet som används som ett vapen i den här konflikten gör att kvinnors och barns liv slits sönder, men också samhällen. Vi måste se till som politiker att få stopp på det här våldet. Men vi ska också se till att ge stöd och hjälp till alla de som är drabbade med läkarvård och psykologiskt stöd. Men vi kan alla hjälpas åt. Det arbete som doktor Dennis Mukwege gör nere på Panzersjukhuset är heroiskt. Han är en hjälte. Och det ljuset i mörkret, det ska vi vara med och stödja. Hjälp till du också. Gör vad du kan för att vara med och stötta det här arbetet.